nu väntar vi bara på ett bekräftelse. Skrik inte, det är ingen som är död. Ja! Ah, jävlar, jag bryter ben. Åh, Simpson. Aj! Aj, fuck. Han håller på att trilla, så det är lättare att ta honom. Det här är verkligen rätt. Tusen. Ja! Jag vet inte bort den här jävla kameran. Vad jävla vad ont det gör. Sitt still! Fan vad långt det var. Jag har så ont i händerna. Jag ska försöka fälla. Nej. You must sprach in sie Deutsch, I think. Nu åker vi bara efter och sen så hoppar vi av där och så bara ut och fiska satan, rent ut sagt. Har du en? Can we take that fish from you? Don't take up it! Och jag är så rädd att morsan ska ramla. Oh! Hur gick det där? Men kom igen nu då, ge mig ett besked då, för fan. Nu väntar jag på ett okej från tävlingsledningen att det här är ett godkänt. Har ni somnat? Sitter ni och käkar lunch? Men vad gör ni? Nej! Jävlar, spring! Ann och Sanna, två clowner från Stockholm. Jag är inte rädd för er. Men Staffan och Stefan. I'm shaking. Vad vill du så still medan du tänker? Nej, eftersom de är här runt så vill jag ju inte för fan bli filmad. Jag vill inte bli av med mina pengar. Går inte att bara springa? Nej, det vet jag väl att det inte går att springa. Yes. Ja, hej, här, vi står i skottlinjen. Krabba inte till det mer i onödan nu. Har du med alla rövar nu? Har du skickat upp bilden? Innan alla går nu? Har du fått svar? Nej. Nu går alla. Men kom igen. Såg du alla rövar? Ja. Ah, det är en orm! Gå och stå inte där. Han var vid trädet. Jag svalde en fluga. 50 kvadratmeter, hej. Hej Christer. Kan du köra oss till nästa ställe sen? Hej. Lisbeth.